Ja, jag står här med Hockeysverige.se:s experter Jante Abrahamsson och Uffe Bodin. Matchen igår, Pittsburgh-Ottawa, 4-3 seger till Pittsburgh i förlängning. Vad var era intryck från den matchen? Ja, om jag ska börja så ska jag framförallt säga det att Pittsburghs powerplay var ju absolut inte vad man kunde förvänta sig. Men trots det så lyckades man ju då vinna, och det var ju framförallt på grund av en spelare, det var ju Tyler Kenny. Det här var ju matchens absolut största positiva överraskning för min del. Och däremot får man säga att sådana som Evgenij Malkin och i viss mån också Sidney Crosby underpresterade, men ändå lyckades Pittsburgh vinna. Ja, jag tycker att det var en väldigt underhållande match. Jag tror publiken fick nog sitt lystmäte. Det liksom svängde mycket fram och tillbaks. Det fanns ingen given matchbild sådär, utan det var underhållande tycker jag. Spelarmässigt så, ja, Tyler Kennedy gillar jag framförallt i Pittsburgh. Ottawa tycker jag man kan kräva mer av första kedjan. De är spelar väldigt underhållande offensiv hockey, men defensivt så är det lite si och så. Och det var därför genom åren att coachen har valt att bryta upp den här kedjan, för att de tar inte riktigt det defensiva ansvaret som krävs. Nej, men alltså Ottawa, de har ju de tre senaste åren, det har varit ett lag som har varit beroende av en kedja. Och nu speciellt den här också, då Mike Fisher skadad, de märks det ju även tydligare. Men alltså, de har egentligen ingen offensiv kraft förutom Heatley, Spets och Alfredsson. Det är Devor Mette och Chris Kelly, de är bra skridskåkare, men sen är det inte så mycket, de jobbar hårt liksom. Sen det största problemet med Ottawa i år tycker jag personligen är försvarsspelet. Nu har de ju tappat Mecharos och Redden, som var två väldigt puckskickliga spelare som kunde starta upp spel. Igår var det lite si och så med den saken. Filip Kuba är väl kanske den spelaren som har potential att fylla det tomrummet, men det går lite. Mest indianpotentialen han visar det. Ja, precis. Alexander Picard har också vissa kvaliteter som jag gillar, men han är fortfarande för grön för att kunna ta den rollen. Det skulle kanske lyfta fram i åtta vad som var potentialen, det är Brian Lee då, däremot. Men det är samma sak där, han är för ung fortfarande. För oerfaren. Han behöver något år till. Så. Men 5 år, han och Erik Karlsson. Ja, det finns potential. Mm. Om man ser på Pittsburghs backuppsättning då, framförallt offensivt, så var ju powerplay långa stunder under all kritik igår. Ja, absolut, som jag sa, alltså, de gjorde alltså inget mål på 5 powerplay-försök, bara då 1-5-3. Och Pittsburgh har tradition alltid varit stark powerplay-lag. Det går tillbaka ända till Mario Lemieux och Paul Coffeys dagar, då snackar vi sent 80-tal. Och det har alltid varit deras traditionella styrka, men igår var det inte alls så. Och en anledning till det är att Sergej Gonchar inte var med, och han har ju varit ankaret i lagets powerplay nu de tre senaste åren. Nu var det så att de fick spela Evgenij Malkin på backplats, det funkade så där. Malkin var, ja, han var nonchalant, han slarvade med pucken. Nu hade de egentligen bara Christopher Letang som kunde vara den här spelskickliga backen, men och han gjorde det bra också, men det känns som lagkamraterna inte riktigt litar på honom så mycket som de kunde göra egentligen. De utnyttjade inte honom på bästa sätt tycker jag, alla gånger. Pittsburgh har ju faktiskt en intressant spelare i den här Alex Goligoski, en amerikan som var bland de bästa spelarna i AHL-slutspelet förra säsongen. Han snittade någon en poäng per match där, och som har potential att kunna liksom styra powerplay. Men nu valde man att spela med Daryl Seydour istället, som redan i fjol visade att hans storhetstid verkligen är över. Så att det känns lite sådär att Michael Therrien inte ger Goligoski chansen. För att det finns det lite mycket chans. Ja, nej, så jag håller ju självklart med det också. Nu fick de ju visserligen ett backmål av Rob Scuder här också. Det visar ju bara att blixten slår ner ibland. Det var ju som Therrien sa på presskonferensen också. Nej, det var ingenting annat för att vänta sig. Man skrattar närmast och det kom på tal. Det säger ju en del också. Det var för övrigt Scuderis tredje NHL-mål i karriären. Så att det säger ju det. Alla blev chockade. Om vi pratar lite svensk bekantingar då. Daniel Alfredsson först och främst, men även Martin Gerber som kanske inte hade sin bästa kväll igår. Ja, nej, som du säger, Gerber, han, ja, alltså 3 målen ska han kunna ta om han har en riktigt bra kväll. Nu hade han inte det helt enkelt. Men ja, jag vet inte, han kan inte få riktigt godkänt, eller vad säger du för? Nej, jag tycker inte att han kan få godkänt. Jag är ganska säker på att Ottawa kommer att börja leta efter en ny första mål ganska snart. När det gäller Alfredsson, bra arbetsinsats, han liksom alltid ger alltid 100%, det ser man där ute. Men jag vet inte, jag tycker inte att samspelet med Heatley och Spetsa fungerade perfekt igår. Men det är liksom ändå de som måste prestera i Ottawa för att det ska hända någonting. Mm. Nej, alltså Alfredsson, han gjorde som sagt en stabil insats, alltså det är väl ungefär en vanlig dag på jobbet för honom. Alltså han har ju självklart mycket mer i sig, men just den här kvällen blev det inte mer än en gedigen arbetsinsats, som du säger, helt enkelt.
Många menar ju att Alfredsson är den om någon som ska utmana Henrik Zetterberg som bästa svenska poängplockare. Är han fortfarande på topp eller är det på väg ner? Grejen är att Alfredsson, han har alltid varit lite av en late bloomer i sin karriär. Det var ju först han var 24-25, han blev riktigt bra så att säga. Och han har inte fått stjärnstatus för de senaste 4-5 åren egentligen. Så att jag tror absolut att Alfredsson har ett par bra ytterligare säsonger i sig. Det är ingen tvekan om det. Och sen är ju Ottawas givna ledare och allting och hela den där biten. Så att självklart tror jag att han kommer att göra en bra säsong. Men jag tror inte han kommer att göra lika många poäng som Henrik Zetterberg. Ja, jag tycker Donald Alfredsson är kanske på många sätt en komplett hockeyspelare. Han har en väldigt hög arbetskapacitet samtidigt som han har målkänsla och även kan agera playmaker. Så att absolut, det finns mycket kvar att hämta där. Det råder ingen tvekan om. Vad kan publiken förvänta sig av returmötet ikväll då? Ja, alltså, framförallt så kan ju Pittsburgh omöjligt ha ett sämre powerplay än vad man hade igår. Det finns ju bara inte. Therrien har sagt att det är en del grejer man måste förändra, men samtidigt så är det tid på säsongen. Men alla inser att det måste bli bättre. Therrien inser det, Jordan Stahl inser det, Sidney Crosby inser det. Sen vad man ska förändra konkret är ju en ganska bra fråga. Till exempel tycker jag Miroslav Satan, han fungerade ju inte alls, varken i powerplay eller i spel 5 mot 5. Så att, jag vet inte, jag skulle nästan plocka bort honom från första kedjan, både i 5 mot 5 och i powerplay, och ersätta honom med Tyler Kennedy. För det känns som att Kennedy, han kan få lite kemi tillsammans på Sidney Crosby och ge lite energi till det hela, så att det gnistar om det. Det gjorde det inte igår kväll. Sen vad det gäller Ottawa så... jag vet inte, alltså de tycker de gjorde en helt okej match utifrån sina förutsättningar. De har inte lika spelskickligt lag som Pittsburgh. De har inte samma offensiva talang, men de utnyttjade Pittsburghs misstag på bästa sätt. Och det var det som gjorde att de var till och med nära att vinna matchen. Men jag vet inte om det är så mycket som de rent konkret kan göra bättre, förutom då bättre målspel för Martin Gerber förstås. Ja, spelar Gerber bra, så då, det är ju liksom... det, hade han spelat bra igår, hade ju inte vunnit. Det rådde ingen tvekan om. Så... nej, men jag hoppas kanske också få se lite mer av den här tredje kedjan med Chris Neal, Nick Foligno och Jarkko Ruoto. De tyckte de visade mycket gott gry igår. Det hände mycket roligt när de var på isen, så att jag tror att där finns det mer att hämta. Vad tycker ni annars om NHL-premiär i Sverige som sådan? Hur allting varit runt omkring och publik och med förväntningar? Och vad tror ni att den svenska publiken som var här, som här kommer stora tuffa NHL, världens bästa hockeyliga, vad tror ni de kände efter matchen igår? Nej, men framförallt tyckte jag att det var en väldigt underhållande match. Alltså rent hockeyunderhållsmässigt tror jag absolut ingen kan vara missnöjd. Sen arrangemang kan man ju visa synpunkter på, bland annat den här konferensen eller vad det nu var för någonting som gick omkring och mumlade om make some noise och hade lite allmän svängelska dåliga ordvitsar och sånt där. Just det, så var det väl ingenting, det var väl ingen höjdpunkt liksom när det gäller marknadsföring av Sverige just på den punkten. Ja, jag hade gärna sluppit Hardcore Superstars playback där i början också, det var mest bara tragiskt. Men annars, jag tycker det var ganska bra tryck på läktaren överlag. Folk ser ut att ha kul, och det är klart, lördag kväll och några Norrlands guld innanför västen, så ja. Nej, men det jag tycker det är lite lovvärt. Lovet på initiativ, jag hoppas på mer. Avslutningsvis, om man tittar på lagen, var hittar vi Ottawa och Pittsburgh när säsongen är över i NHL? Ja, jag tror absolut att Pittsburgh har kapacitet att gå hela vägen till och med. Däremot är det så att man kommer givetvis att vara ett mycket bättre lag sen efter jul. Man får tillbaka Cesare Gonsolin och Ryan Whitney. Ja, det kan till och med dröja till fram slutspelet när de är tillbaka. Men då har de verkligen ett komplett lag som jag ser fortfarande. Ja, åtta var då. Jag tror att de kommer att ta sig till slutspel i alla fall. Det enda jag känner att de skulle behöva en spelförande back och en ny målvakt. Det tror jag skulle göra mycket. Ja, men samtidigt för att få det måste de ge upp någonting annat, och det är frågan om de verkligen kan det. Nej, det är sant. Avslutningsvis, för de som inte bryr sig om matchen och ska se den, hur slutar den? Ja, jag tippar på att Pittsburgh får igång sitt powerplay och då vinner man med 4-1 ikväll. 5-2 till Pittsburgh.